Tack så mycket, fru talman. Kära ledamöter och åhörare. Det ingår i jobbet som partiledare att ta emot en del kritik, och det känner ju mina kollegor till också, att det fungerar på det sättet. Ibland kan den vara välförtjänt, ibland kan man uppleva att den är mindre välförtjänt. Men ibland händer också att man får kritik för sånt som man helt enkelt inte riktigt begriper hur det hänger ihop. I somras så lanserade vi i Vänsterpartiet en modell för att skapa en välfärd fri från privata vinster. Vi ville konkretisera och utveckla hur vi ska få alla skattepengarna att gå dit de ska. Och vi ville visa att de som sa att det här inte är möjligt, vi ville visa dem att så är det inte. Det här är fullt möjligt att göra. Det sker i våra grannländer också. Och det blev en hel del debatt om våra förslag. Och jag tycker att det är ett bra och ett viktigt konkret samtal. Och vi välkomnar att det fortsätter. Igår såg vi till exempel hur Landsorganisationen la ett förslag som liknar vårt. Där syftet är att ta bort vinstslöseriet ur välfärden. Det finns också svagheter i LOs förslag, som att man öppnar ett kryphål för kommunerna. Men i huvudsak är det positivt. Vi fick en hel del kritik förstås när vi la fram det här, och det är ju helt väntat. Det finns ju många som tjänar bra på att tingens ordning fortsätter. Det finns stora vinster att göra här, och det görs också stora vinster. Och det är uppenbart att det är de har som har egenintresset som är de mest aktiva i den här debatten. Men det var också här som det här obegripliga argumentet dök upp. Det här argumentet som man först inte riktigt förstår. Hur hänger det ihop? Och det är påståendet att det skulle vara bra för jämställdheten med att ha privata vinster i välfärden. Och det har faktiskt varit en bärande del av en del både politiker och företagsargumentation. Att ja, men det här är en jämställdhetsreform egentligen. Och kanske riktar man det mot oss just eftersom vi är ett feministiskt parti som tycker att jämställdheten är så viktig. Det här resonemanget, det går ut på att privatiseringarna och vinsthysterin i välfärden skulle öppna dörrar för kvinnor att bli företagare, att bli entreprenörer. Och att konkurrensen på marknaden på sikt skulle göra att man får bättre arbetsvillkor och att man får bättre betalt. Och de påståendena återkommer ofta. Problemet är ju att de här påståendena om att det är bättre arbetsvillkor och bättre betalt, det finns inget belägg för det, att det är på det sättet på den privata sidan. Men vi tror att det är precis tvärtom, och vi menar att man ska ta bort vinsterna just därför att vi värnar jämställdheten. Jag ska också säga helt tydligt att min avsikt är inte att raljera över kvinnligt företagande. Det är viktigt att jämställdheten ökar på många områden. Vi behöver fler kvinnor med makt i svenska företag. Det finns ett glastak som ligger ovanligt lågt i delar av näringslivet, och det måste ändras. Men som feminist och som skattebetalare så vill jag att varje krona ska användas så effektivt som möjligt. Jag vill att de ska komma till nytta och att de faktiskt stärker jämställdheten. Och där är en väl fungerande välfärd en av de absolut viktigaste jämställdhetsfrågorna. Fru talman, 80% av de som arbetar i välfärden är kvinnor. Tillsammans är de fler än 900 000. De bär upp den svenska välfärden med sitt arbete. Och oavsett hur mycket man privatiserar så kommer de att vara oändligt många fler än de kvinnliga direktörerna i välfärdsföretagen. Och de här kvinnorna har ofta för låga löner, för liten rätt till utbildning, för liten rätt till heltid. Många har det tufft på arbetsmarknaden. Där behövs göra stora insatser för att de ska få en bättre arbetsmiljö, bättre betalt och bättre möjligheter att göra ett bra arbete. Under den gångna hösten så har vi haft en kampanj som heter Prata om jobbet. Vi har varit ute och bett människor berätta om hur de har det på sina arbetsplatser. Och många av dem som hör av sig, de jobbar just i välfärdssektorn. De vittnar om det här, hur tung arbetssituationen är. En kvinna som kom upp till mitt kontor, hon arbetar för det stora privata välfärdsföretaget Carema. Hon berättade om de som var kritiska till missförhållanden frystes ut på arbetsplatsen. Hon berättade att personalen var rädd att säga ifrån, därför att då fick man ingen förlängning på den tillfälliga anställningen. Och hon berättade om hur vinsttänkandet genomsyrade verksamheten och ställdes före behov och kvalitet. Och det är tydligt att de privata vinsterna i välfärden, de sker på både brukarnas och på personalens bekostnad. De privata äldreboendena med vinstintresse har i genomsnitt 10% lägre bemanning. Och det är då från en utgångspunkt som redan är för låg på många av de kommunala äldreboendena.
I skolan är det ännu tydligare. Lärartätheten är 17% lägre i fristående gymnasieskolor än i de kommunala. Vad betyder det här i praktiken? Jo, det betyder att det är undersköterskan, att det är läraren som får mindre tid för sitt arbete. Mindre tid att sätta sig ner med den som egentligen behöver det och som får springa snabbare genom korridorerna. Och det är de här kvinnorna som betalar privatiseringens pris. Och för oss är det helt enkelt så att deras arbetsmiljö, deras rätt till bra arbetsvillkor, det är viktigare än att några kvinnor kan bli direktörer i privatiserade välfärdsföretag. Därför att de gör jobbet. De är den stora majoriteten. Det är de som vi värnar. Naturligtvis så löser man inte alla problemen genom att ta bort det privata vinstintresset. Jag inbillar mig inte att det är så enkelt. Och ibland kan ju debatten förenklas allt för mycket. Det har funnits stress och dålig arbetsmiljö i de stora delar av välfärdssektorn under väldigt lång tid. Men att gömma privatiseringar och vinstkarusellen bakom att det skulle vara bra för jämställdheten, det håller helt enkelt inte. Det har verkligheten visat. Lösningen istället, det är utbildning. Det är att vara tillräckligt många. Det är att ha rätt att arbeta heltid. Det är att ha en demokratisk organisation där man har både inflytande och ansvar. Fru talman, alla som arbetar ska ha möjlighet att försörja sig på sitt arbete. Det kan låta som en självklarhet, men så är det faktiskt inte idag. Mer än 1 miljon människor arbetade deltid under andra kvartalet 2012. 70% av dem var kvinnor. Det är kvinnorna som arbetar deltid. Orsakerna varierar, en del vill arbeta deltid, men väldigt många, var tredje, säger att de skulle vilja arbeta mer. Och för den som jobbar deltid så är det ofta mycket svårt att klara försörjningen. För sig själv och för sina barn. Man blir helt enkelt beroende av någon annan. Man kan inte försörja sig själv. Och det är framför allt i de kvinnodominerade yrkena som det ofrivilliga deltidsarbetet breder ut sig. Inom vård, omsorg och delar av den privata tjänstesektorn är deltider det enda man kan få på många ställen. Och det är otrygga anställningar, framförallt timvikariat och behovsanställningar. Och det här, det är en av de viktigaste förklaringarna till inkomstklyftan mellan kvinnor och män. Och de otrygga anställningarna är särskilt vanliga hos de privata, hos de som har ett vinstintresse. Och de här kvinnorna som arbetar deltid betalar inte bara med lägre inkomst. Deltidsarbetet ger sämre utvecklingsmöjligheter, det ger sämre löneutveckling och lägre ersättning från socialförsäkringar, a-kassa och så småningom pensionssystem. Och det är kvinnorna som drabbas av den ofrivilliga deltiden. I de branscher där män dominerar så ser det inte ut så här. Man kan jämföra olika delar av handeln till exempel. Där har det varit möjligt att organisera det på ett annat sätt. Man kan fråga sig varför det ofta är möjligt när det är männen som arbetar. Men det är ingen naturlag som säger att det måste vara så här. Att kvinnors arbete värderas lägre och att deras rätt till heltid inte tas på allvar. Det handlar om makt. Och det handlar om maktförhållande mellan män och kvinnor. Kvinnors frihet och oberoende har växt under årtionden av träget arbete. Men det är dags att arbetsmarknaden också anpassar sig till det. Rätten till heltid bör stärkas genom ändringar i lagen om anställningsskydd. Och deltidsanställningar ska ingås, om man vill det, som ett alternativ. Men heltiden ska vara norm. Det skulle ha verklig effekt på jämställdheten. Och det gynnas inte av utvecklingen i den privatiserade tjänstesektorn och i den privatiserade vårdsektorn. Fru talman, det jag talar om ligger väl i linje med vad som de som arbetar i välfärden själva beskriver. Kommunal går in i en kommande avtalsrörelse med krav att öka jämställdheten och få tryggare anställningar. Man lägger särskild vikt vid att förbättra för de visstidsanställda. Det finns mycket att göra, men det kräver att man vill göra det. Och jag tycker att regeringen har tappat ambitionsnivå. Man pratar om jämställdheten ungefär som klimatet. Att det är någonting som händer som vi inte kan göra särskilt mycket åt. Men vill man göra det så kan man göra det. Och i den utvecklingen så är den privatiserade välfärden ett hinder, inte en tillgång. Tack fru talman. Tack för det.